Hej, nu ska vi tala om Aktuellt om barnens vaccinationstäckning. Den här presentationen är gjord av Susanna Jäskeläinen och Ulpu Elonsalo. Och jag, Rosmarie Ölander, håller då den här svenskspråkiga presentationen. Barnens vaccinationstäckning är synnerligen bra i Finland. Om vi ser på 2016 födda så har cirka 99% påbörjat vaccinationsserien med femkomponentsvaccinet. 96% har fått, över 96% har fått MPR-vaccination. Och cirka 96% påbörjade vaccinationsserien mot pneumokockvaccin. Och 92% påbörjade vaccinationsserien mot rotavirusvaccin. Så det ser väldigt bra ut. Det finns dock skillnader i vaccinationstäckningen mellan olika vacciner och regioner. Det finns större regionala skillnader mellan rotavirus- och pneumokockvaccinationerna jämfört med femkomponentsvaccinet. Och nästan alla barn påbörjar femkomponentsvaccinets vaccinationsserie. Då har vi ju det här femkomponentsvaccinet som ju skyddar mot difteri, stelkramp, kik, hosta, polio och HIV-sjukdomar. Och vi har faktiskt haft det här vaccinet mot difteri, stelkramp, kik, hosta och polio i 70 år. Och HIV-bakterien kan ju förorsaka livshotande inflammationer i larynx, blodförgiftning, hjärnhinneinflammation. Men med hjälp av vaccinationerna har de allvarliga sjukdomarna förorsakade av HIV-bakterien så gott som försvunnit hos småbarn. Och cirka 99% av år 2016 födda barn påbörjade vaccinationsserien med femkomponentvaccinet. Men vaccinationstäckningen i Österbotten har varit klart lägre än i andra områden, tyvärr. Och för ett fullgott skydd behövs hela vaccinationsserien. På flera hälsostationer är andelen barn som fått hela vaccinationsserien med femkomponentvaccinet mindre än antalet som påbörjade vaccinationsserien. Det finns säkert många orsaker varför det ibland kan bli otaget fast föräldrarna kanske nog har goda avsikter. För att det är mycket ovanligt att femkomponentvaccinet inte skulle kunna ges eller att vaccinserien inte skulle kunna slutföras på grund av medicinska skäl. Så det är andra orsaker som gör att det fattas. Och en av orsakerna kanske är den här dokumentationen. Så uppmärksamhet bör fästas vid att vaccinationsserien slutförs, vaccinationerna dokumenteras och registreras. Enligt hälsovårdarna är det mycket ovanligt att vaccinationsserien inte slutförs. Och det gäller även pneumokock- och rotavirusvaccinationsserien. Alltså en viss del av de här vaccinationerna som fattas kanske skulle hittas där i själva dokumentationen, om dokumentationen skulle vara på plats. Här har vi då vaccinationstäckningen för det femvalenta vaccinet. Och sådana här kartor, interaktiva kartor, hittar ni ju på THLs vaccinationssidor. Under det nationella vaccinationsprogrammet kan man gå in på vaccinationstäckning och titta på alla de här enligt det där kommuner och hälsocentraler alldeles som man vill. Och här har vi då som exempel det är femvalenta och vi ser här till höger att vaccinationstäckningen per födelseår har hållit sig ganska konstant under åren från 2012 till 2016 med en jämförelse för hela Finland 98,6%. Här syns också att den här första, andra och tredje dosen att mellan de här finns det små skillnader i vaccinationstäckningen, procenten. Vilket vi skulle önska att skulle hålla sig alla på lika hög nivå. MPR-vaccinet skyddar effektivt barnet mot mässling, påssjuka och röda hund.
Och med hjälp av vaccinationerna har vi utplånat de så kallade inhemska MPR-sjukdomarna, men samtidigt har vi skyddat våra barn mot följdsjukdomar, invaliditet och dödsfall som är förknippade med sjukdomarna. Och nationellt ökar MPR-vaccinationstäckningen, men det förekommer regionala skillnader. Enstaka fall har då alltså förekommit. Smittospridning och lokala epidemier kan förekomma. Det här MPR kan ni titta närmare på en annan presentation. Och mässlingen smittar lätt, och därför måste regionala vaccinationstäckningen vara så hög som 97%. Med MPR-vaccinationer har vi utrotat mässlingens följdsjukdomar i Finland och också påsjukans följdsjukdomar i Finland. Och båda de här, mässling och påsjuka, har många allvarliga det här, såna följdsjukdomar. MPR-vaccinationstäckningen bör hela tiden vara på en mycket hög nivå. Jag upprepar igen samma sak, det är viktigt, 97%, för att varje barn ska ha ett bra skydd. Här har vi då från den här interaktiva sidan som exempel då MPR-vaccinet och 2016 födda barn. Och där ser ni hälsocentralläget. Vi har lite sådana röda fläckar som inte är så väldigt bra, för att det betyder att täckningen är där lägre än i övriga delar av landet, lägst. Men sen tittar vi på vaccinationstäckningen per födelseår för hela landet, så håller den sig ändå relativt bra, 96,1%, och vi skulle alltså gärna önska minst 97%. Men det hade en liten ökning, ser vi där, i 2006 födda barn. Här har vi MPR-vaccinationstäckningen hos skolbarn som är det där födda 2010 och 2011. Relativt bra nivåer. Med MPR-2 är det ju lite sämre ställt. Nå, barnen får ju också genom det här femkomponentvaccinet skydd mot Barnen får genom vaccination med PCV-vaccin ett utmärkt skydd mot svåra pneumokocksjukdomar. Och vaccinet motverkar effektivt pneumokocksjukdomarna. Och hos småbarn har vaccinationerna minskat fallen av pneumokockorsakade blodförgiftningar och hjärnhinneinflammation med hela 80%. Och lunginflammationer som konstaterats på sjukhus med 77%. Så pneumokockvaccinet är mycket effektivt vaccin. Och här har vi då vaccinationstäckningen för år 2016 födda. Där har vi tyvärr igen lite sådana här gredelina områden där vid kusten. Medan sen på andra sidan, vid andra gränsen, Så är det relativt grönt, så det finns såna här lite olika områden som är lite svåra att förstå ibland. Vaccinationstäckningen per födelseår, här till höger uppe ser ni att det är relativt bra. Hela Finland 96%, vilket nog är väldigt bra. Men här är samma som med alla andra vacciner, att de här doserna, antalet barn som får alla tre doser, det minskar hela tiden. Barnen har ett bra skydd mot kräk- och diarrésjukdomar som skulle kräva sjukhusvård. Då har vi då rotavirusvaccinet att tacka för det. Det har minskat behovet av sjukhusvård bland barn under 5 år. Ett väldigt effektivt vaccin. Tack vare vaccinet undviks 9 av 10 rotavirusinfektioner som kräver sjukhusvård. Och tack vare vaccinet undviks 2/3 av alla tarminfektioner som kräver sjukhusvård. Vaccinationstäckningen för rotavirus för år 2016 visar att
Vaccinationstäckningen hålls på en relativt bra nivå och har hållits under de här föregående åren, 92,3%. Men sen så sjunker igen den här antalet som får tredje dosen till exempel till 81%. Och ibland kan det bero på att barnet redan har hunnit växa till sig och det har blivit glömt det här tredje. Så då är det ingen vits att ta det mera. Så har vi det fyrvalenta vaccinet. Här har vi för år 2010 och 2011 födda vaccinationstäckningen som kanske kunde vara bättre. Men det är också en fråga om att det är det verkliga vaccinationstäckningssiffror eller är här någon annan orsak. Det fyrvalenta vaccinet ges i samband med den omfattande fyraårskontrollen och det är möjligt att den påverkar dokumentationen av vaccinationen eller och så påverkas registreringen kanske också att det är så mycket som ska göras på samma gång i rådgivningen. Så det lönar sig att fästa uppmärksamhet vid att alla uppgifter om vaccinationerna även når det nationella vaccinationsregistret. För det är trots allt ovanligt med ovaccinerade barn. Vaccinmotståndet har inte ökat i Finland om man ser på data från det nationella vaccinationsprogrammet. Cirka 1% av barnen har vid 3 års ålder inte grundvaccinerats med vaccinerna som hör till det nationella vaccinationsprogrammet. Och bara cirka 0,5% av barnen har vid 8 års ålder inte grundvaccinerats med vaccinerna som hör till det nationella vaccinationsprogrammet. Så det förekommer dock regionala skillnader i antalet ovaccinerade. Men det här är som helhet och landet ser väldigt bra ut. Och det viktiga är här till höger när ni ser den här ovaccinerade barn enligt födelseår att vi har då den här samma nivån från 2012, 13, 14 och 15 födda. Och hela landet då 1,1% vid 3 års ålder, sådana som inte har fått överhuvudtaget vaccin. Och här ser ni då kartan också det här för de här olika det där procenterna. Och här har vi då samma för det här ovaccinerade barn vid 8 års åldern. De är då födda 2010 och då har vi så lite som 0,5% i hela Finland. Och tittar vi på kartan så finns det då områden som kanske som inte har. Men en del av de här som det står här då, inga uppgifter, ej tietoa, så betyder att de inte ur registret kunna exakt få veta de här ovaccinerade antalet. Så det är inte så dåligt som det ser ut så här på kartan. Läget är mycket bättre. Så som sammandrag kan man säga att småbarnens vaccinationstäckning är nationellt sett mycket bra. Det är sällsynt med helt ovaccinerade barn. Och tacket här går ju då till hälsostationerna, hälsovårdarna och läkarna och alla som är involverade i det här jobbet att vaccinera barn och diskutera med föräldrar. Det förekommer regionala skillnader i vaccinationstäckningen och i andelen ovaccinerade och där lönar det sig ju då förstås att jobba vidare på hälsostationerna för att uppnå ett bättre resultat. Vaccinationsregistret bygger på vårdanmälningsregistret Avohilmo. Och då bör man notera att vaccinationernas korrekta registrering i patientsystemet verkligen att de kommer in och en registrering av besöken. Vi kan säkert komma upp till de högre siffror i vaccinationstäckning om vi får in alla data. Allt det här överförs
då de registrerade vaccinationer från patientdatasystemet till vaccinationsregistret. Och där från patientdatasystemet har vi då två utgångar. En som kommer till det här vaccinationsregistret som är sin egen register, och sen har vi då det här Kanta-tjänsterna. I och med det här vaccinationsregistret så har vi ju viktiga saker som uppföljning av vaccinationstäckning, fördelar och eventuell biverkning av vaccinationer och planering av vaccinationsanskaffning. Allt det här är beroende av hur bra vaccinationerna är registrerade. Och i Kanta-tjänsten finns då vaccinationsuppgifter tillgå för hälsovården via patientdatasystemet. Och egna personliga hälsouppgifter om till exempel vaccinationer hittas ju på omakanta.fi. Jag tror att det var allt. Tack för mig.